Hela båten började styra mot en bergsvägg och jag hinner tänka, nu är det slut. Stockholm tjej, vet du att jag älskar dig? Jag behöver din tröst, din värme och din lugnande röst. Stockholm tjej, visa att du älskar mig. Nu är jag på väg till min kära far, för vi ska ut och segla i 5 dagar. Så jag tänker att ni ska få följa med på vår seglarresa. Jag brukade ju segla under hela min uppväxt med pappa och med min bror. Och sen så på senare åren så har jag tagit mig ut själv med vår lilla segelbåt och seglat. Men nu ska det bli jättemysigt att få några dagar kvalitetstid med pappa. Men också för att de senaste gångerna när jag har seglat själv så har det hänt nära döden upplevelser. Och det ska ni få höra om. Jag ska ta mig tid och berätta om vad som har hänt. Kept you chained. So when you find the strength to really shed your skin. Så nu gick jag av bussen och nu är jag alldeles strax framme vid marinan. Och titta, här kommer pappsen cyklandes. Hej pappa! Tjenare! Jag kom precis. Vad sa du? Jag kom precis. Ja, jag tror det. Då går vi då. If you believe in love, how will I feel it? If you believe in me, how will you let Här har vi den lilla sötnosen. Screenplay. Eller screenplay. Ja, varför kallade farbror Rickard honom för båten för Screenplay? Därför att Urban hade en papegoja som skränade så mycket. Ja, han lät så mycket, han satt här. Han var alltid med oss när vi var ute och seglade. Jag satte ju honom på huvudet när jag var typ så här 10 år. Och så gick jag runt en vända och så kom jag med ett löptåg av massa folk. Av massa små nya kompisar. Nu ska vi lasta på. higher and higher? I'm gonna raise the flag. Fire on fire, send out a flare to find. Give me a reason. I'm gonna send a sign, calling you over, calling you to my life. We're off and away, we'll run the world together. So off and away, come again, it's now or never. Pappa fann en såg som kan lösa att den var för lång. Han hittade inte originalet, så allt går att lösa om man har verktygen. Vi höll på att debattera om vi ska sätta segel eller om vi ska köra med motor. Vi tänkte ta första stoppet vid Vaxholm. Det är ganska okej och bra vind. Så vi kör med att sätta upp seglet nu. If you are ready, I'm gonna reach you. I've got a feeling you're gonna reach me too. Oh, we can run the world. Kan du kasta loss då? Jag kastar loss. Då är vi äntligen på väg! Så pappsen manövrerar rodret medan jag ska visa runt er lite här i vår fina lilla segelbåt på insidan. Ser det ut så här. Det är trångt och mysigt. Jag ligger där fram. Och pappsen kommer ligga här på en av sidorna när vi sen sover. Och nu ska jag ratta fram lite snacks. Okej, så här är en grej alltså. Så fort man kommit ut på vattnet så har vi en grej. Då öppnar man en öl. Men sen också är det Bullens pilsnerkorv. Ja, det är en tradition. Gött. Var det gott? Helt enkelt underbart. Korv då? Ja, korven. Korv.
Är jag i bild? Ja. Är jag i bild? Ja. Nu kommer vågor! Vågor! Your eyes are heavy with the weight of the world. What's in a life you never could afford? Och när jag var en liten tott så älskade jag att gå fram till fören här på segelbåten och sätta mig mellan de här stängerna och sitta och dingla med benen och titta ut över vattnet. För där fick jag då plats med min rumpa. Och nu får jag ju knappt plats med en skinka där. Men jösses vad jag älskade att sitta där. Och speciellt när vågor kom. Och ja, ni kan ju fortfarande höra min exaltering över vågor. Nu har vi kommit till Vaxholm. Vi tog inte upp något segel. Vi skippade seglet. Det skulle vara så himla kort. Så vi tar det imorgon istället. Så vi bara ska jag iväg och hämta tampen här så jag kan hjälpa pappsen att landa. Ja, I shall. Precis fram här nu och vi ska väl snart gå och handla. Jag blev så trött. Det brukar vara så liksom första dagen att vara ute och segla så är det är som att det är så mycket vind och så mycket syre. Jag blir helt slut. Så jag bara lägger mig ner här lite och vilar lite. Men skönt att vara framme i Vaxholm. En otroligt vacker skärgårdsstad. Nu tog vi oss äntligen ut från segelbåten, men det var skönt att vila lite. Lyssna lite musik. Vi lyssnade på brorsans nya låt som den lagt ut på Spotify. Så jävla bra, måste jag inte lyssna på. Nu ska vi bara gå och handla lite. Vi diskuterade lite vad vi ville äta för någonting. Vi pratade på typ pasta. Hot damn, you were meant to lose that hand until you pulled another card from your sleeve. Come on, you got a lot more of those but play it cool. Sometimes it's best to fall and leave. Det blev lite pasta. Lite färsk pasta. Färsk basilika. Lite spenat, goda tomater, en vattenmelon. Eat around for their money and all the chances you get to Vegas for a weekend. They won't know you're treating until you're safe back home. Vart vill du ha mig, pappa? Vad kan jag hjälpa till med? Sitter där bara. Sitter. Jag bara sitter här och myser. Äter lite choklad, lite chips, lite gitarr. Fast jag kan inte direkt spela gitarr, men jag plinkar det jag kan. Ja, det är det här som är så bra då med att vara med båten. Det är ju bara att hälla ut det rätt ner i durken. Ja, det är ett köksavlopp. Köksavlopp. Rakt ner på golvet. Well, look at that beauty. Mums, vad du fixat, pappa? Ja. Fick reda på idag att han har sytt den här också. Ja. Duktig far. Ja. Många talanger.
bra blandning där. Oj, vad gott. Eller rakt dit du vill. Om du står långt ifrån eller tätt intill. Vi sparar alla lögner till morgonen efter och reser de glas som föll under festen. Det är kärlek och hat, fiende kamrat, det är glädje och sorg, hydda och borg. Och tar vi ett kort på barnen i sommartid när de dansar, när vi dansar en stund på jorden. Och tar vi ett kort på barnen i sommartid när vi dansar, när vi dansar en stund på jorden. Yeah, Snyggt! arriba! Ja, just det. Kommer ihåg jag körde den på den här stora festen där för några år sedan. Dalaröfesten. När vi var, alltså Nordgårdfesten, eller? Nej, den här stora på 120 pers. Om du var med och skar tomater och Ja! serverade. Ja. Där du trillade ner i vattnet. Ja. Den säger vi inte. Titta på det där efteråt. Klivit ner i luften bara. Så pappa tog liksom verkligen, han skulle gå av från vi hade varit i farbror Rickards segelbåt efter en fest. Och så ska vi gå av båten och så hör jag bara plums. Och så har pappa bara tagit ett steg ut i luften och rätt ner i vattnet. Ja. Jag trodde att det var steg, men det var inte det. Jag gick runt här på lite upptäcktsfärd och så hittade jag har aldrig varit på Vaxholms hembygdscafé här. Och det är så mysigt. Jag bara går runt här och njuter av alla vyer. Alltså så vackra byggnader, alla färgerna. Alltså jag är såld på så här lite pastellfärger. I olika färger och hur de passar ihop och ligger i olika höjder. Och så fint. Här är värsta utsikten att sitta och äta. Ja, men ta en fika eller jag vet inte om de har väl antagligen mat också. Så mysigt verkligen. Och det är inte en kotta här, det är ju stängt nu. Det är mitt på natten. Älskar att hittas på guldklimpar. You can still take flight. Although you're earthbound. Pappa, vill du ge mig en liten tallrik och en äggkopp? Aldrig. Har du inte lärt dig det? Va? Det här är ju frukostbricka. Ja, just det.
Men det känns så konstigt att säga god dag. Det är mycket trevligare att säga god morgon än hej, tycker jag. Det var jättegott kaffe, pappa. Var det? Bra då. Är det Arvid Nordqvist? Nej, det är faktiskt Icas ekologiska kaffe. Jaha. Intens. God morgon! Nu har vi ätit vår brunch och vi bestämde oss för att stanna här en natt till. För det blåser jättemycket ute på vattnet. Och det är jobbigt att segla i det. Hur mycket sa du att det blåste ute idag, pappa? Vindarna kan vara 22 meter i sekunden. Den är ändå så pass bra, våran båt. Den hade ju inte... Ja, den hade klarat det, men det är så jobbigt bara. Det är 45 grader. Och nu är vi på väg då för att utforska det här hembygdscaféet som jag hittade igår kväll. Pappa har inte sett det heller. Jag skulle ju berätta för er om varför det kändes så skönt att få göra den här resan, seglarresan tillsammans med pappa den här gången. För jag har ju åkt innan ut 5 gånger själv på egen hand. Och av 2 av de gångerna så har det uppstått 2 riktigt jävla katastrofsituationer. Första gången som hände var jag tillsammans med en av mina bästa vänner som följde med ut och vi skulle segla. Hon hade inte seglat förut. Och allt gick jättebra på vägen dit. Vi skulle bara köra en övernattning och sen på hemvägen nästa dag så vi sätter segel och när jag håller på att sätta seglet så lossnar det här storskotret, alltså själva repet som sitter fast i bommen med storseglet och bommen flyger ut åt sidan. Och min kompis slänger sig efter den och höll i den och det var stark vind. Och hon höll på liksom fast och fick nästan så här släppa och liksom seglet följde med vinden så att den började styra. Hela båten började styra mot en bergsvägg. Och sen har ingen av oss varit i fästningen här på Vaxholm. Fast vi har varit här så många år. Så det blir en full dag i alla fall med roligheter och mys. Yes. To check where the party was at. Roaming around without any trouble, I began to ask everybody I met, singing, oh, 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 oh. Just a shot away from the corner where I used to play with my friends as a kid. I saw a man with a pulled up collar playing banjo with an invisible stick, singing, oh. Som satan. Vi gick in här nu i lät av själva fästningen. Så vi är båda otroligt glada att vi inte tog oss ut idag. Vi såg att det gick så här gäss på vattnet också när det blir så här vita krusningar på vågorna. Ja, det hade varit, båten hade legat med segel. Tjo! Sitter i den här buren om man varit dum. Ja, precis. Som ett zoo. Pappa vill ha hårdkokt ägg och jag vill ha krämkokt ägg. Så han märkte mitt ägg.
Pappa har fixat sukiyaki, en japansk rätt som är en stor favorit i vår familj. Som pappa gjorde för många år sedan. Och som är så jäkla god. Så nu ska vi smaska. Last night you caught my eye, so fly, oh my, I've been thinking about you all night, I can't get you off my mind. I'm out on deep water, it's too late, I've crossed the border, I'm bitten hard by Cupid, babe, hurry, I need to be saved. Jag tror att de här i Paris och Italien och Spanien skulle tycka om det här vädret just nu. De har ju det som fruktansvärt varmt. Ja, det blev vinter nu helt plötsligt. Just det. Svenska vädret. Och imorgon så ska det ju bli supervarmt igen. Vad var det? Typ 24 grader eller något sånt där. Det gäller att alltid ha med sig kläder för alla väder. Just det. Ja. Men vi behöver inte snöskor i alla fall idag. Inga snöskor idag. Ja, jag går upp här. Ja, vi går upp här. Det blev ju det ven som tusan idag och det blev verkligen spökstaden. Det är helt tyst här i Vaxholm. Vi är ute och går här, klockan är 10:30. Det är 10:15. Knäpptyst. En torsdag. Alla har semester. Nej, alla har inte semester. Men ja, det blev den spökstaden vi sa. Det viner. Ja, just det. Båten började styra mot en bergsvägg. Och jag slänger mig ner bakåt och vi båda hänger i den här i bommen. Och försöker liksom, och jag hinner tänka, nu är det slut. Jag ser den här stora bergsväggen komma emot oss. Och jag bara, jag totalt freeze. Alltså vad ska jag göra? Men som tur är så följer vi med vinden så att den svänger förbi. Och vi drar rodret åt sidan så vi egentligen är ju bara det. Bara följa med vinden så att till slut så börjar seglet och fladdra och vi kan komma undan. Men ja, det var phew! Och det var också hennes första seglarupplevelse. Kul för henne. Tack fina du för att du har tittat på den här första delen av vår seglarresa. Och i nästa video får du se fortsättningen på vår resa och alla tokigheter vi lyckas hamna i och som vi hittar på. Hur går man på toa i en liten segelbåt? Ja, nu fick vi våra räddningsbåt att också gå på grund. Och så ser jag hur ankarrepet försvinner ner under vattnet mot botten. Jag hoppas vi ses då. Jag skickar massa kärlek och värme din väg. Och så ses vi snart igen.